I det följande videoklippen kommer jag att gå igenom ekonomiska kretslopp. Alltså hur pengarna flödar inom ekonomin. Från konsumenter, företag och staten. I samband med dessa videoklipp kommer jag att ta upp enkla kretslopp och mera invecklade kretslopp. Dessutom tar jag upp viktiga begrepp som BNP, ränta och sparande samt värdepapper.